Hej, välkommen till detta korta program. Detta avsnitt kommer ni få följa med mig i stallet och se hur jag löser olika situationer i stallmiljön. Avsnittet görs i samarbete med Funkibator och Öppna kanalen Växjö. Jag själv heter Alice och driver projektet och Instagramen Ryttarmöjligheter. Hästen har en sängplats som kallas box, där den sover på natten när den inte är i hagen. Den ska städas varje dag och det kallas att mocka. Och när jag mockar hästens box så är det bra för min rygg, för jag är väldigt stel. Och jag får ett rörelsemoment i min rygg som jag annars inte får. Vilket gör att det blir som en styrketräning för mig, för jag har svårt att gå på gym och så. Så att göra stallsysslorna är en grej som gör att jag blir aktiv i flera dagar i veckan, normalt sett. Och det är något som jag uppskattar också utöver ridningen. Alice, vad är sann ryttarglädje för dig? Ryttarglädje för mig är att känna samspel med hästen och att hästen är ett majestätiskt djur som gillar att samarbeta med mig utifrån mina förutsättningar. Så det skulle jag kortfattat säga. Ja, för mig är det här också att man har en så här, man får ett så bra, som du sa, samspel och man får en så pass så här, lära känna en så pass stort djur och får lära sig att samarbeta med dem och hantera dem på ett så, alltså man får ett så, mellan häst och ryttare ska det bli ett sånt otroligt starkt band och det är väldigt häftigt att uppleva kan jag tycka, så det är väl sann ryttarglädje för mig också. Har du någon häst som du minns och som betyder lite extra för dig? Ja, det har jag. Jag har min ponny på min förra ridskola som jag red, hon var väldigt speciell, för hon var väldigt snäll och så var hon väldigt, just att hon var väldigt så här försiktig och gjorde väldigt sällan så här dumma grejer, utan hon, ja, hon bara lyssnade och gjorde det hon skulle och så var hon väldigt så här, ja men alltså, ja, väldigt lätt att lära sig och väldigt så här, hon lärde mig att gå till exempel, så det var väldigt häftigt att uppleva. Och sen den som jag rider nu också idag är också väldigt speciell. Trots att hon är väldigt envis, men det har jag ju lärt mig att klara av. Så det, hon har också en lite speciell plats i mitt hjärta. Jag har en häst som betyder extra mycket för mig och det är den första ponnyn jag red som heter Gaså. Han står på min före detta ridskola.
Han lärde mig att få självförtroende på hästryggen. Han lärde mig att jag kan på mitt sätt. Och han lärde mig att förstå hur jag ska ge mina hjälper till hästen förstå mig. Med de signalerna jag har möjlighet att ge. En häst som betyder mycket för mig idag är Kevin som står på denna ridskolan. Och han var den första storhästen jag red. Och han har lärt mig att jag även kan rida stor häst och att jag också där får mer självförtroende att jag kan utifrån mina förutsättningar och förmågor. Har du något så här speciellt minne som du kommer ihåg och kan förknippa med ridningen eller så? Jo, men det är väl att när jag rider ut så kan jag röra mig utomhus som vem som helst. Jag kan inte gå i skogen, men när jag sitter på hästryggen så kan jag vara med och delta som vilken annan av mina kompisar som helst. Så det är ett speciellt hästminne för mig. Mm. Det är lite intressant att du säger det, för det är ungefär lite grann vad jag skulle säga också. För att jag har också ett sånt litet, när man frågar mig om ett speciellt hästminne så skulle jag också säga det. Var för typ 2 år sedan jag var ute på sån skogsritt och just det här att jag kunde hänga med precis som vem som helst och jag, alltså att det inte var något annorlunda mot de andra i gruppen mot mig liksom, så det var också en väldigt häftig upplevelse, plus att jag och hästen hade lika, eller så här roligt på lika villkor kan man säga, så att det var inte så att jag bestämde vad vi skulle göra utan då hade vi lika roligt båda två liksom. Hur hjälper hästen dig med ditt självförtroende liksom, i ridningen och så? Och annars också kan? Ja, nej men det är, man får ju otroligt självförtroende av att rida just för att man lär sig så mycket om man håller på ett tag eller om man håller på liksom, under lång tid så lär man sig otroligt mycket och man kan lära sig mycket på en speciell häst eller det som vi pratade om innan, det här med speciella hästar så att man kan lära sig att hästen kan lära dig att du kan saker som att när min häst som jag har idag var spontant galopperade under en hopplektion och jag bara okej, det här är inte travrytm liksom, det här känns inte som, nej. Jag bara shit, men det här går ju bra liksom, nu liksom galopperar jag själv, jag fixar det liksom. Och det är liksom hon som har visat mig att jag kan göra det liksom. Det har varit mitt största mål, typ galoppera utan ledare har ju varit mitt största mål typ jättelänge liksom. Så det är, men man, just att de visar att man kan precis lika mycket som alla andra. Nej men självförtroende för mig i stallet är ju att jag kan göra saker och jag kommer på problem, alltså jag löser problem på ett sätt. Ja men jag ska tränsa hästen, då tar jag det i mitt eget tempo och är det något jag inte löser så är jag inte rädd för att fråga. Och på hästryggen så är jag självförtroendet att jag får samspelet med hästen på det sättet jag kan. Och jag är medveten om mina begränsningar och jag jobbar inte emot dem utan jag jobbar med min kropp. Är det en dag jag är trött, då går jag inte till stallet för jag vill att stallet ska vara en plats som jag tycker är rolig. Så det är väl kort. Just det. Vad får du, eller så här, hur påverkar hästarna din självkänsla? Eller ja, men hästarna hjälper ju mig att tro på att jag kan, även utanför stallet. Det gör att jag får självförtroende att driva det projektet jag driver med ryttarmöjligheter. Det gör att jag vill förändra och se till att alla har möjlighet att vara i stallet på lika villkor. Att hästen är en person som inte dömer dig utifrån vad du har för förmågor och förutsättningar. Så det är väl kortfattat. Den har hjälpt mig och jag vill att den ska hjälpa andra. Så att. Ja, men det var väldigt fint sagt måste jag säga. För det är ju det som ger också en självkänsla plus att alltså ridningen, just det här att de inte dömer och att de inte liksom ifrågasätter någonting utan de flesta hästar, i alla fall som jag har träffat, är väldigt så okej. De anpassar sig väldigt mycket efter liksom, ryttaren och så. Och då får man... Ja, de tittar ju på dig och så läser de det. Men du går långsamt. Då går jag också långsamt. Ja, precis. det är så. Och det är liksom det här att de inte oftast... Det här, typ att min häst brukar ofta så här... Nu har jag trillat av någonting brukar hon stanna. Varför ligger du på marken? Du ska inte ligga där liksom. Du ska liksom... Förlåt att jag råkade tappa dig. Liksom. Det var inte meningen liksom. Så det tycker jag är väldigt fint liksom. Ja. Ja, inte.
Ja, om vi inte hade haft hästarna då, jag tror jag hade, jag kan inte riktigt föreställa mig det, för jag, alltså ridningen har varit en så självklar del i liksom hela mitt liv, så att jag skulle börja rida, det var klart när jag var typ 4-5 år gammal liksom, så att jag vet inte vad jag vet inte vad jag skulle fylla mitt liv med om jag inte hade hästarna. Visst, jag har många andra intressen också och det, men alltså hästarna och alltså det är en så pass stor del och det, man får så mycket tillbaka från hästen, så att jag vet inte riktigt vad jag skulle fyllt livet med om det inte hade varit hästarna liksom. För att man får ju så mycket kärlek och så mycket, man får ju kompisar i stallet också, och sådär, gemensamma vänner och så liksom, som har samma intressen, och det är väldigt kul att känna flera personer. Men jag skulle nog säga samma. Jag har försökt att förklara vad ridningen betyder för mig och jag börjar ju gråta när jag ska försöka. Så jag ska inte ge mig på det. Men det är liksom, jag har också varit i stallet sedan jag var jätteliten. Jag är uppvuxen i stallet och varit i stallet när jag mått dåligt och till stallet, suttit i hästens box och liksom fått den. Den har liksom varit min trygghet i vardagen. Så att skulle jag inte ha hästarna så är jag inte mig själv. Det är väl en stor del. Jag är i stallet i alla lägen förutom när jag är jättetrött. Så vill jag vara i stallet. Stallet är den bästa platsen jag har. Det är mitt andra hem. Det har det varit sedan jag var 4 år gammal. Jättebra. Tack för att du har tittat på detta avsnitt. Avsnitten görs i samarbete med Funkibator och Öppna kanalen i Växjö. Är du nyfiken på att se mer av mig eller vad Funkibator gör? Gå då in och följ Funkibator och rytta möjligheter på Instagram och Facebook för att inte missa när nästa avsnitt kommer upp eller när mer grejer från oss kommer upp. Så tack för att du har tittat och jag hoppas att du gillar det.